Och det är... Är det 13 varv? Nej, 19. Hej. Du hinner inte, Knuds. Jo då. Aldrig. Jag tänkte först här om jag skulle köra på hard, köra det tills det är två varv kvar och sen pitta. Nej. Det är dåligt. Köra så mycket långsammare. Fast man gör ju inte egentligen. Och så tre safety cars på det. Det är bara att göra överstappen. Vad gjorde han? Nej, han började ju på hard i förra. Ja, han körde 70 varv också. Ja, jo. Och de hard eller? Då lär man ju använda hard. Hard är ju helt oslagbart den här säsongen. Håller hur länge som helst och greppet är ju bra som helst. Så att... Ja, sista racet. Ja, men då ska vi köra 70 varv. Till 2023 så ska de ju lägga in 35% längd så att man ska få kunna göra mer pitstops. Ja. Det kanske hade varit något. Ja, men det är ju lite roligt. Så att det blir full pitstrategi. Eller lite mer aktuellt. Full pit. Alltså, vadå jump? Jag står ju still. Nej, är du? Nej, Knut. Jag fick en DT. Ja, jag fick inte komma iväg överhuvudtaget. Min bil står bara still. Ja, det har det buggat två race med min start. Nej. Den lägger i växeln fast jag håller in kopplingen. Fan är det som händer? Nej. Nej, det är visken. Det är visken. Noel, är du kvar där bak eller? Du, jag är på väg. Kul. DT första man gör. Jag känner att Sebbe är en liten hazard just nu. Han är mån om att vi startar om. Nej, alltså det är andra gången i starten. Jävla sjukt att hon kör mig, Knut. Vad fasen? Åh, trött det blir. Less man blir. Jävla Knut, är du så jävla körd? Kom igen. Defend like a lion. Nu är han tyst igen. Jag tar inte från han heller. Nej. Det är bättre att jag tror han följer efter mig om jag gör ett misstag, för det gör jag aldrig som samma. Eller så är han inte det. Hur kör du, Knut? Prata lite, förklara lite. Ingen idé. Mm-hmm.
vilket jävla självförtroende man får när man har kört i regn alltså. Mm. Utnyttja det, kom igen. Mm. Bilen går fan att hantera här. Nej, det känns så jävla dåligt. Kanske jag är lite koncentrerad nu jag också. Mm-hmm. Men jag är lite teknik. Går bra David? Ja, fan. Nu har jag ingen som är jättenära framför eller bakom. Det är bra. Mm. Precis så det ska vara. Jag har ju fan gjort en riktig omkörning också. Mm. Det är bra. Det är dåligt. Det är bra. Skopan, du ligger ju trea ju. Fuck you. Fast en subba inte det här nu, Skopan. Det vore så jävla... Alltså, jag har inte ett misstag, Skopan. Jag kommer på podium, det vet ni. Jag tycker att ni är bakom nu. Oj, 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 där kommer nog ditt grattis på ägelande. Han var snabb upp på fötterna igen. The track is clear, green flag. Emil? Får vi en kommentar? Kuken. Ja. Det var den framöver. Fuck vad jag tappade där, känns som. 8 upp till David. Ja. Ja, du är välkommen. Varför ligger du så långt i färsking? Man fick en DT på starten. Mm. Innan grön. Jag hade växeln i. Jag körde inte liksom framåt någonting. Men jag fick ändå tjuvstart. Skopa med det. Jag vill svitta. Va? Fy fan vad jag ska kliva in framför dig där, Skopan. Jävla ryttare. Puttan av vägjäveln, vet du. Va? Ja. Jag hoppas att det kommer på mig. Ska vi se Skopan. Ful. Körning. Det är ful spel. Skulle aldrig. Jag säger så här, försök inte köra om mig, för jag kommer göra precis en Skopan. David, du ligger i sig till om du försöker passera mig, kan jag säga. Nu tror jag kommer komma ikapp dig, eller? Det är väldigt snällt, men... Jag tar Skopan här nu. Jag fick faktiskt inga skador, och jag fick ingen varning för det där. Jag bromsade. Nej, vilket bröstet hjärta. Vad i helvete. Det är en skada som kanske inte läker ibland. Oj! Oj, oj, nej. Men vad är det? Det var jag. DNF? Ja, vad fan. Kör jag även skyltjävel och bara sprängde allt. Oj, oj, oj. Ja, jag missade deltat.
svart jävla piss. Kan han bli kört med en av banan? Nej, men också kör jag utanför banan igen. Kom igen, det var gud sen. Ja, när jag fick en drive, tror jag. Fuck. Jaha, så det är däckbyte nu då? Ja, men ha en trevlig kväll, grabbar. Samma. Hej, hej. Hej, hej. Ingen miss en fegis är det ju faktiskt. Byter ni däck nu, eller? Hards. Nu jävlar åker vi. Mm. Nej, hards nu. Ja. Ja. Lätt. Soften håller på han inte. Aldrig någonsin. Jag tänker så soft, ja. Ja, jag med. They're going to be aiming to achieve the fastest pit stop time possible. Prank. Det gjorde jag inte ens. Pranken. Prankenvagen. Alla gick in. Mm. Det är någon med soft. Vem är det? Alla hoppas det. Det är alla. Jag fick hard, fast jag hade inte valt det. Eller ja, jag tryckte confirm. De ville att jag skulle köra hard, så jag vet inte. Jag kör soft. Ja. Jag kör soft. Jag har argumenterat. Jag tror att ni kommer dö i så här de tajta högspikskurvorna. Alltså. Aldrig. Oj, DT på Knuts. Va? Nej, ja. Men. Nej, jag gick nog inne. Jag tror jag gick in i pitten med hög delta. Ja. Jag missade att delta-tiden kom upp, så jag missade det direkt. Två DT alltså. Wow, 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 wow. Varför wow, du släppte wow, wow, det? Wow. Överlev. Kolla, inga varningar på Mikael. Nej, men jag skulle vilja se det där. Inte gjort någonting fel. Knäffa mig precis bak äschle när jag bromsar, så kommer det och så knäffar det. Aj, aj, aj. Har du som en komplimang? Hoppas att du tycker om ditt äschle. Men jag vet ju hur grinan blev om jag hade lagt mig precis framför han också. Det blir ett jävla liv. Du la dig ju precis framför mig. Nej, det gjorde jag inte. Jag höll ut lite till vänster. För jag visste inte hur långt bak du var. Ja, då ja. Och då nuddade jag pytte lite och det klarade vi båda. Och sen så gick vi in i kurvan och då tvärnitar du helt plötsligt. Nej, det kan jag inte hålla med om. Nej. Kan inte Knus hålla med om. Nej. Han kan inte det. Nej. Jag är inte bra. Alla är värd, tydligen så. Alla är värd lika mycket. Elbows out, det är lite som Verstappen där. Gillar att köra fult, men när man blir ful i spel själv, då klarar man inte av att ta det. Va? Det där ska jag ta med mig. Ja. Det är ju Verstappen deluxe där. Ja, jag ska skriva det. Emil tycker jag är som Verstappen. Ja. Alltså sättet att köra på när det gäller närkontakt. Ja. Nu kör vi, boys. Ta det lugnt nu. Jag smäller rakt fram i första kurvan. Dubbel DT. Ja, tusen du tack, har ju... Nej, men du färskar inte. Du har ju podium nu med det. Om det inte ja, givetvis. Varför är jag etta på listan för nu? På min lista? För mig är det fem. Okej. Okay. Men nu. Varför står jag som etta? På min lista leder jag just nu. Det gör du ej. Gör du inte. Nej, okej. Okay. Nej, gör du inte. Alltså, spelet buggar ju för mig idag. Fast jag såg att när du fick din drive-through, då hoppade du upp här först också. Ja, jag ligger etta nu jag tydligen. Men alltså, ta det lugnt, grabbar. Aldrig. Följ gas. Är det där giltigt, Emil? Nej, jag vågade inte chansa på det. Därför gick inte jag in. Jag är osäker om det gills. Eller? Får se om man blir av med den. Jag åker på pitstop. Varför det? Jag tror att det där är för snabbt.
Nej, men alltså på riktigt. Vi måste gå ett varv. Ja, vi måste passera mållinjen. Det kändes. Mållinjen, ja. Ja, så jag har kvar min då. Tänker jag skita i den. Jag kör ändå, ja. Jag tror att det blir 25 sekunder eller något sånt. Ja, jag blir sist ändå, ja. Jag är lika lite djupt och känner att släpper jag dig. Jag orkar inte. Ja, jag snurrade ju där också. Lite grann. Man har för trötta däck, Noel. Till och med jag kommer ju kapp dig. Tyst. Pinna. Vad är det för någonting? Vi kommer inte hantera sånt med att spena. Det är skopan. Åh, helvete vad du enkelt kan komma om mig. Gasa, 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 gasa. Ja, ni kommer krascha. Ja. Jag och David blir ett av tvåare. Nej. Snart ska jag varma dig. Men lite får du väl trycka på. Men romantiskt. Ni har kameran tills det är avgjort. Vad är det för armbågarna, Noel? Oj, oj, vilken. Man ser ju vem som har en fotskill som i alla fall kan. Det är så man får den där. Alltså ratten min är jättelätt. Det känns som att det kommer att stödja i varenda kurva. Ja, men nu kan ni snurra. Nu. Go nuts. Nej, det är lugnt. Oj, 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 färskling i kappor. Det är helt klärigt. Nu tar vi den. Kom igen. Mm. Nej. Jag släpper nej. Dig. Vad är det där för ett teamplay då? Vi är i samma team. Vi ska ta dig. Oh. Och det var tre varv på. Vänta, vad många varv det snurrar runt med. Men det är tur att du är på hard. Så där om 25 varv, då kommer de vara prime, vet du. Men fan, pittar du då, Noel? Noel har ju inte pittat. Jag trodde du hade medium. Men fan, pittar du då, Noel? Samtidigt som alla andra. Alla pittar samtidigt. Ja. Gjorde de? Ja. Aha. Men då har vi då Noel satte på hårda. Ja, jag tänkte att det var för många varv kvar. Tänkte jag också. Obviously. Åh. Usch, vad jag hatar DRS. Stäng av det. Men jag kör ju som en gud annars, det är ju lugnt. Kurva som finns på den här banan, alltså. Annars så, färsking. Hur tycker du det går? Ja, det går ganska bra. Tanke med jag låg sist. Tyst. Skopan släppte ju förbi mig. Ja, men du hade ju varit förbi mig ändå. Jag kan inte hänga med. Emil? Ja, kvar. Jag jagar mig för glatta livet, vet du. Mm.
Mm. Han är på soft, jag är på hard. Han är på medium. Är han på medium? Ja just det, du pittade igen, ja. Tog han inte ett par nya soft då? Han skulle göra sin drive through, men missade ju. Gjorde ju fel. Just det. Gud vad dåligt det går. Mina däck börjar bli rätt slappa nu faktiskt. Fuck. Inte mina. Sjukt, jag sliter mina framdäck mer än mina bakdäck. Det har aldrig hänt förut. %30 på däcken. Mm. Börjar kännas. Mm. Åh. Usch. Sista varvet. Jag är inget dumt nu där framme. Men, alltså jag har inte spunnit på hela jävla racet och sen gör det två gånger i praken, så... Just det, David. Men... Och rakta väggen. Men, nej! Alltså det är så snuskigt äckligt det här. Det är... Ja, lycka till, säger jag. Kom igen. Åh, kom igen först! Nej! Jag gjorde inget. Kom igen! Gasa! Full gas! Se, åh, jag glider ut! Men längre målsträcka. Här är det. Oh. Nice, very nice. Vi nudda varann lite grann, va? Åh, men inte lite heller. Jag var ju här på dödsbrus en gång. Jaha. Nej, min bil rördes inte. Nej, det märktes. Skakade lite i ratten. Nej, det var spännande. Ja. Oh. Nej. Nej, det sista varmen vill jag säga alltså. Ja, jag satt kameran på oss. Ja, det är bra. Jag var lite drift mode där när jag touchade dig. Men jag rättade upp det, men jag... Ja, det skakade lite grann i ratten bara. Ja, oh. Jag liksom satt små. Jag tänkte att man har fega mycket nu jävlar, allt till inget. Ja. Oh. Jag skyller på skopan, ja. Ja. Jag hade haft en pallplats om inte skopan hade varit. Är det en tredje till och med eller? Nej fan, jag körde ändå jävligt bra första tre varven. Ditt måste jag ge mig själv. Driver of the day. Åh, sjukt. Skopan, räkna poäng nu för helskotta. Mm. Nu måste jag veta. Vem hade fastest? Noel. 1.35.4, 1.35.3. Och en tiondel efter. Helvete. Hade ju kunnat vara ganska mysigt att ta i den. Mm. Nej, nu drar jag ifrån Jim ännu mer. Ja, men jag hade kunnat dra ifrån ännu mer. Ändå. Mm. Oj, 3/10. Oh.
Emil var med. Ja, han hade ju bättre tid än mig. Han var ju ännu närmare Fästes. Ja. Mm.